Halleluja, halleluja. Åh, vi bara prisar och tackar dig Jesus. Åh, vi ärar dig Jesus. Vi tillber dig. Åh, vi lyfter upp ditt namn Jesus. För du är den högste. Åh, du är herrarnas herre. Du är kungas kung. Halleluja. Halleluja. Och oavsett vad som sker i världen så kan vi alltid, alltid förtrösta på dig Jesus. Och lägga all vår tillit. Och alla våra omsorger kan vi lägga i dina händer. I dina händer. Åh, jag bara tackar dig Jesus. Åh, jag tackar dig Jesus. Koroshikiria. Och jag bara tackar dig också för att du tar hand om var och en här i församlingen. Och du bara hjälper var och en i Jesu namn. Och att ditt beskydd är över var och en. I Jesu Kristi namn. Och blodets beskydd över var och en. Och jag bara tackar dig att ingen ska drabbas av allvarlig sjukdom eller smitta i dessa tider. Utan du håller din skyddande hand över var och en. I Jesu Kristi namn. Åh, vi bara tackar dig. Åh, vi tackar dig Jesus. Och jag bara, när vi kommer med våra böner och i tacksägelse till dig, så kan vi också trösta oss på att du möter oss och hjälper oss igenom allt. Och vi vill speciellt lyfta upp alla troende i den här staden. Att du bevarar din skyddande hand över varje troende. Vi vet en god broder i en annan församling som just nu har kommit på sjukhuset och fått en diagnos med cancer. Vi bara lyfter upp honom just nu i Jesu namn. Och att din helande kraft bara ska röra vid honom just nu. Och han ska bli fullkomligt återställd. Och all cancer, det proklamerar vi, är död i Jesu Kristi namn. Och den ska bara, alla sjukdomssymptom ska lämna hans kropp just nu i Jesu Kristi namn. Halleluja. Oroshibarakia. Och i Jesu namn. I Jesu namn. Och vi lyfter också upp i vår församling. Och vi har en medlem som har problem med cancer också. Fått dåliga besked just nu. Vi bara binder de dåliga beskeden i Jesu Kristi namn. Och i de mest omöjliga situationer så vänder du det till någonting gott. Och vi bara ber att det som ser allvarligt ut, vi bara ber att du just nu så bara talar vi död över den cancern. Vi talar död in till den cancern och vi proklamerar liv. Jesu liv in i lungorna. Vill Jesu liv in i hennes lungor i Jesu Kristi namn och i kraft av blodet fullkomligt helande just nu i Jesu Kristi namn. Åh, halleluja, halleluja, halleluja. Åh, halleluja. Och så ber vi om beskydd. Och för dem som kanske liksom är lite vacklande på vägen, som inte riktigt vet eller som riktigt inte är övertygade eller som på olika sätt vacklar lite just nu de här dagarna, vi bara lyfter dem och vi ber om ett specifikt beskydd i den heliga ande över deras liv, över deras sinne just nu i Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi namn. Halleluja, halleluja. Åh, vi bara prisar och tackar dig Jesus. Åh, halleluja. Och det finns också du som är med på online här just nu. Vi som bara känner en smärta i ryggen. Vi bara befaller den smärtan i ryggen att släppa just nu i Jesu Kristi namn.
Åh, den där smärtan i ryggraden, det känns som knivar. Men i Jesu Kristi namn så bara binder vi den smärtan. Vi kastar ut den smärtan just nu i Jesu Kristi namn. Halleluja. Vi bara tackar dig Jesus. Vi tackar dig. Herras Herre, vår mästare Jesus Kristus från Nasaret. Halleluja. Vi bekänner ingen annan Jesus än just Jesus Kristus ifrån Nasaret. Halleluja. Guds son kommen mitt ibland oss. Halleluja. Och han gav sitt liv för oss. Och på korset bar han upp alla våra tillkortakommande, våra synder och inte minst alla våra sjukdomar tog han på sig. Vid hans sår är vi helade. Halleluja. Och bara proklamera det frimodigt. Amen. Att du är helad vid hans sår. Oavsett vad det är för sjukdom, oavsett om det är synligt eller inte synligt för omgivningen, så är det ändå en sjukdom. Det har ett namn och alla namn ska böja sina knän för Kristus Jesus. Halleluja, halleluja. Och alla diagnoser och allt vad det nu kan vara ska också böja knä för Jesus Kristus. Halleluja, halleluja, halleluja. Åh, tack Jesus, för ingenting är omöjligt för dig. Amen, halleluja. Åh, halleluja. Vilket underbart namn vi har i Jesus. Amen. Vet du, det är över alla andra namn. Han har blivit given all makt på himmelen, i jorden och därunder också. Halleluja. Han är given all makt. Amen. Dödens udd har ingen makt längre. Halleluja. Utan vi proklamerar liv i övernog i Jesu Kristi namn. Vi proklamerar liv in i ditt liv. Vi proklamerar liv in i ditt liv. Vi proklamerar liv och liv i övernog i Jesu Kristi namn. Halleluja. Liv. Amen. Halleluja. Liv i övernaturligt ifrån himmelen. Hans skepnad ska ta sin boning i ditt liv. Och du ska än mer stråla och bli förvandlad och lik honom i Jesu Kristi namn. Halleluja. Halleluja. Prisat vare Herrens namn. Amen. Halleluja. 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 Amen. Halleluja. Amen. Var dag som du vaknar är en ny dag av succé med Jesus. Halleluja. Var dag som du, när du vaknar, en ny dag av liv i honom. Halleluja. Du har nytt liv varje dag. För hans nåd, den är ny varje dag. Och Gud, han ger av sin nåd, inte efter ditt mått utan efter sitt mått. Halleluja. Och det är tur det. Halleluja. För hur stort vi än kan göra vårt mått, så kan vi ändå inte komma upp i hans minsta mått. Halleluja. Är inte det underbart? Halleluja. Det står till och med i den engelska översättningen i Johannes första kapitel och den 16:e versen, så står det att välsignelserna står på kö för att liksom träffa dig.
I hans nåd. Amen. I hans nåd, inte din nåd utan hans nåd, efter hans mått så står hans välsignelse på kö att träffa dig. Halleluja. Så gör dig redo för hans välsignelse. Gör dig redo för att ta emot det han har för dig. Halleluja. Bara sträck dig efter allt det underbara han har ifrån himmelen. Halleluja. Åh, halleluja. Släng alla bekymmer på honom. Amen. Halleluja. Paulus skriver till Filipperna: låt honom veta alla era bekymmer i tacksägelse. Halleluja. Hur gör vi det i tacksägelse? Bekymmer brukar ju vara rätt så bekymmersamt. Men vet du vad? Vi gör det i tacksägelse. För vi vet att vi vet att vi vet att när vi har bekänt det för honom så vet han det och han gör någonting åt det. Och det första av allt han gör, det är att ge ditt sinne sinnesro. Så du kan börja tänka igen. Halleluja. Jag såg en dokumentär här om dagen. Det var någon sjökapten som gjorde helt fel på alla punkter när hans båt kapsejsade. Men du vet, polismannen som mötte honom sa det att han förstod inte, han var så chockad över vad som hade hänt så han förstod inte vad som hade hänt. Du kan bli så chockad över situationen så det går liksom inte in. Vad som sker, vad som pågår. Men vet du vad? Gud säger, när vi kommer till honom med alla våra bekymmer. När just det där skeppet har kapsejsat. När allting bara har gått totalt fel. Just där vill han ge ditt sinne ro i Kristus Jesus. Så att du börjar tänka klart. Och förstår vad som sker. För du måste tänka klart för att förstå vad som sker. Halleluja. Så Gud vet vad han gör. Han liksom får dig liksom att vakna till ur chocken. Halleluja. Jag vet en gång jag körde i diket. Halleluja. Jag har kört bil många år. Men det var en av de här första åren jag körde bil. Då körde jag i diket. Jag bara fixade allting och allting ordnade sig och vi blev boxerade och det ena och det andra. Och sen en halvtimme efteråt så började jag frysa som ett asplöv. Då kom chocken. Då kopplade hjärnan vad som egentligen hade hänt. Halleluja. Det var ju rätt bra att jag var praktisk innan dess. Men du vet, så jag fick liksom stanna och liksom vila mig en stund innan jag kunde fortsätta köra. Och du vet, så är det liksom när saker och ting händer i våra liv så behöver vi ibland stanna till och ge Gud utrymme och verkligen gå till honom. Inte bara braka på hela tiden. Det är så lätt att vi bara liksom kör på i 110 hela tiden. Ja, men det står 110 på skylten så jag kör 110. Det är halt idag. Nej, men det står 110. När jag flyttade till Skåne så blev jag väldigt förvånad. För när det var snöoväder så körde fortfarande alla i 110. Jag sänkte farten. Jag bodde lite norrut så jag visste det kunde bli halt. Senare så såg jag dem i diket. Men vet du vad? Jesus, han gjorde allt för oss. Han förberedde allt. Han liksom la vägen till rätta. Han liksom, när oavsett vad som händer i våra liv, oavsett vad vi stöter på, oavsett vad vi möter på vår väg, så kan han hjälpa oss. Och framförallt att ge vårt sinne ro. För det kan vi behöva ibland.
Den här världen, den fungerar liksom så att den skjuter hela tiden. Det är liksom action. Du ska vara snabb, du ska vara snabbtänkt, du får inte vänta en tusendel sekund, för då kan du ha förlorat hela din förmögenhet. I alla fall de som håller på att handla med aktier. Det är liksom det är en tusendels sekund att du trycker på knappen vid rätt tidpunkt. Där kom livsstil. Det är ingen livsstil alls. Och så kan de skryta att de har pengar, vet du, men nästa dag så är de utan dem. Det fanns igår, men det finns inte idag. Jag tryckte på knappen 3 sekunder, sekunddelar för sent. Och här står jag idag. Ungefär. Alltså det är världen. Men så fungerar inte Guds rike. Det finns en vila i Guds rike. Det finns ett behag i att vi kan vila i Guds rike. Gud är aldrig den som pushar oss framåt. Ibland kan det kännas lite så, men det är inte så att han tvingar dig. Utan han vill liksom samarbeta med dig. Och gå liksom vara tillsammans med dig. Han tvingar dig inte att göra saker som du inte klarar av. Och ändå kallar han dig till saker som du inte klarar av. Därför att du är avhängig av honom. Amen. Han tvingar dig inte, men han ändå så ger han dig utmaningarna. Som gör att du måste förtrösta på honom och lita på honom. Och att det är han som gör verket och inte du. Amen. Det är väldigt enkelt om man ber dig göra någonting du kunde. Och hade resurser till. Då fixar du bara det. Och så behöver du liksom, ja, Gud är god. Men jag gjorde det. Nej, det måste liksom, det är det som är utmaningen när Gud ger oss en utmaning. Det är ju liksom att han liksom testar oss lite. Men samtidigt så pressar han dig inte att gå utöver din förmåga. Halleluja. Är inte det underbart? Det är därför det är en vila i att tjäna honom. Och råkar du trycka på knappen lite för sent, så är det ändå ingen kris. En del brukar säga att Gud har en A, B, och C och D-plan. Nej, han har en A-plan hela tiden. Han visste att du skulle vara sent på knappen. Så han hade redan förberett det. Halleluja! Amen! Gud vet vad vi håller på med. Och han är informerad. Amen. Halleluja. Idag ska vi få ta del av ett litet vittnesbörd här. Innan jag säger allt för mycket. Och så ska jag dela en liten kort efteråt. Men vi har en härlig gäst som har varit med oss i sen början av december har du varit här med oss. Välkommen Lasse. Viktor, du är ju egentligen från Helsingborg från början. Ja, det är jag. Jag får lite hjälp på det här kanske. Jo, jag är ju född och uppvuxen här i Helsingborg. Men som ung flyttade du härifrån? Ja, jag var 28. Okej. Okay. Då drog jag till Örebro. Fick jobb där. Vad härligt. Och ja, sen fastnade jag där. Men jag fastnade väl lite på fel sätt. Ja. Ja, för du hade ju inte riktigt din bakgrund i kyrkan precis. Nej, jag trodde ju varken på tomtar eller troll, va? Nej, du gjorde inte det. Nej, nej. Och då inkluderade Gud också? Det gjorde den. Ja. Väldigt hårt. Det var absolut ingenting för mig. Nej. Så det var ett liv i sus och dus.
ett evigt festande och mycket annat som jag inte ens vill nämna. Ja. Ja. Men sen en dag så tog allting slut. Pengarna tog slut. Mm. Lusten tog slut. Mm. Jag var deprimerad. Mm. Bitter. Sur. Ja. Min omgivning tyckte inte det var något speciellt kul att vara i närheten av mig. Mm. Och ja, det slutade med att jag började spendera de pengar jag hade på, köpte vad som helst bara för att jag knappt hade några vänner. Mm. Det var ingen som ville veta av mig längre. Så jag förköpte mig. Mm. Så pass att jag fick en skatteskuld på 182 000. Mm. Lagom till pension sådär, som ju sänkte levnadsstandarden ändå. Så det var bara elände och elände. Droger, alkohol och annan skit. Mm. Men när man då inte har några pengar, vad gör man då? Ja, jag gick till en församling i Örebro som delade ut matkassar. Ja, så det var en församling som aktivt delade ut matkassar? Ja. Som liksom drog dig? Det var det enda som drog jag. Ja, och det var maten? Det var maten. Det var ingenting annat. Ingenting annat. Det var bara mat. Ja. Ja. Det var liksom magen. Var jag. Magen talade. Ja, precis. Men så visade det sig att det fanns ju så mycket mer där. Ja, just det. Det börjar med att jag upptäcker människorna i den här församlingen. Jag börjar gå dit allt oftare, även när det inte är matutdelning. Okay. Fikar, pratar och bara känna att jag trivs. Mm. Och så kommer den här konstiga tanken. Kan alla dessa trevliga människor ha fel? De tror ju på Gud, det gör ju inte jag. Ja, det är vad konstiga de är, fast de är ju jättetrevliga. Och det där grunnar jag länge på alltså. Men jag började väl mjukna lite i min inställning. Ja. Och jag gick dit oftare och oftare. Jag gick på lite bibelstudier och fick lära mig ett och annat som jag inte hade förstått innan. Och det började liksom, jag började få ihop det. Mm. Och sen så fattar jag att det, vetenskap och religion, det går ju faktiskt ihop. Det trodde ju inte jag. Nej. Det var ett av mina motstånd. Liksom, just det. Att, så, men det är som pastorn där uppe sa, det är klart jag tror på evolutionen. Liksom, jaha, då, check. Yeah. Och sen liksom... Ja, sen var jag på gudstjänsterna, satt längst bak och så här, lyssnade lite. Det var trevligt att vara där. Men, Så det var liksom, det blev en vänskap som drog dig dit? Ja, precis. Du fick liksom lite nya vänner som liksom gjorde att du attraherades och komma tillbaka. Ja, så var det. Det var trevligt. Ja. Och sen började jag jobba lite där som volontär och hjälpa till att dela ut mat. Och, och det är en sån här församling där det växer hela tiden. Mm. Restaurang och det är jättemycket saker som man gör för hemlösa där. Men så kom det en dag när jag hade börjat flytta längre och längre fram. Mm. Frågar man inte varför. För det vet bara Gud. Ja. Men till sist satt jag längst fram. Ja. Och njöt av de här gudstjänsterna. Ja, ja. Och för snart 2 år sedan så var det en gudstjänst när jag började lovsjunga. Och jag gick fram liksom och sträckte upp mina händer och lovsjöng. Wow. På ett sätt som jag aldrig har gjort förut. Ja. Och det finns vittne på det här. Annars skulle jag knappt våga tro på det själv. Har jag drömt? Nej. Det finns folk som vittnar om det här som jag vittnar om nu. Och helt plötsligt så slår bara blixten ner. Alltså. Ja. Det var som att bli strömförande. Mm. Den heliga ande slog ner i mig. Och han slog ner ordentligt.
Jag fick skåda hela himmelriket. Wow. Jag fick träffa Gud. För från den sekunden så har jag inte kunnat tvivla. Nej. Finns inget som helst. Man kan tvivla på massor med saker. Hur det ska bli och hit och dit. Men just Guds existens. Mm. Den har jag inte tvivlat på en sekund efter den. Den där tiondel sekunden när det bara som blixten slår ner. Ja. Det var så underbart alltså. Och sen dess har jag varit glad, trevlig, ja. Snäll har de säger de att jag har blivit. Okej, vad härligt. Ja. Och, det är ju det som kallas för andens frukter. Ja, det måste det vara. Ja. Det måste det absolut vara. Ja. Och börjat jobba mer och mer som volontär där och det är världens bästa jobb. Det kan jag tänka mig. Det trivs. Det var fantastiskt. Ja. Fast det var en sak. Det är en väg det här. Va? Även om jag förstod väldigt mycket på en tiondel sekund så är det ju en väg vi vandrar med, just det. Med Jesus. Va? Den får vi vandra resten av livet. Mm. För en sak specifikt det var att jag kunde inte ställa mig så här och prata inför folk. Och kamera. Nej. Hjälp. Nej, jag hade sån scenskräck sen jag var mobbad när jag var liten. Så att nej, usch. Jag vet, pastorn tvingade fram mig en gång och körde en mikrofon i halsen på mig. Och jag sa väl inte så många ord precis, men det var hemskt. Nej, jag ville så gärna, men vad det tog emot. Ja. Men sen kom jag till den här punkten att jag kände jag ville döpa mig. Mm. Vuxen döpa mig. Och då har vi något så fantastiskt som ett par i församlingen som bor utanför stan. Mm. I ett säteri där. De har en badtunna som man kan värma upp. Mm. Även när det är som kallast. Så där blev jag döpt. I november tror jag det var. Wow. 34 gradigt vatten. Ja, det var ju rena lyxen. Det var jättelyxigt. Här döper vi ju i Öresund även i november månad. Ja. Det hade varit kallt, men jag hade gått med på det. Ja. Men, och inte nog med det. Jag ser ju att där den här badtunnan står sig, det är en bokdunge. Mm. Det är ovanligt med bokträd där uppe i Örebro-trakten. Så jag frågar hon som har säteriet där, väldigt ovanligt där. Men ja, de kom hit på 1800-talet från Skåne med oxkärra. Jaha, och var i Skåne har de mest bokträd? Ja, Helsingborgstrakten. Yeah. Det är då man inser att, jaha, just det, ja, det är klart. Gud visste på 1800-talet att jag skulle döpas här idag. Så han har sett till och tagit hit en oxkärra, bokträd från Skåne. Ja. Det kändes bara, ja, så är det ju. Ja. Såklart. Det är ju klart. Ja. Det är ju det där med att Gud inte har B-planer, han har bara en A-plan. Ja. Det är bara att vi inte riktigt vet varför. Nej, precis. Jag hade väl ingen aning om att det fanns böcker där, håller jag på att säga. Det var fantastiskt. Och sen blev jag mer eller mindre dränkt. Mm. En handfast kille som döper mig. Yeah. Och jag kommer upp på vattnet och sen dess har munnen inte kunnat sluta. Det står alltså mellan 40 och 50 personer där och tittar. Jag vet inte, det var någonting med att den där nye killen som ju som kliv upp som är nyfrälsta ska döpas. Det var någon så det var gott om folk det var som ville det. Säga det här. Ja. Och jag började prata med dem. Ja. Och det var fantastiskt. Och från den dagen har du bara pratat? Ja, jag pratar var som helst och när som helst. Ställ mig inför 1000 personer så ska jag prata. Det är underbart. För det är Gud. Det är det, absolut. Så. Wow. Ja, något mer ni vill veta? Ja, alltså, amen, underbart. Det är det som är så underbart när liksom Gud leder oss så kan han göra det på många olika sätt. Ja. Och i ditt fall så var det en matpåse som blev liksom Guds lilla krok som liksom fick fatt på dig. Ja. Och det kan vara så många olika sätt. Mm.
Men ändå så var det Guds plan. Och redan på 1800-talet så hade han förberett den platsen du skulle bli döpt på. Ja. Bara det är ju så fantastiskt. Ja. Och det är det Gud vet. Mm. För oss kan det ibland se ut som en tillfällighet. Ja. Men det är ju inte det. Gud visste att dina pengar skulle ta slut en dag. Han visste vad som skulle hända med dig och så vidare. Men han visste också lösningen. Ja. Och det är det som är så underbart. Vi, oavsett vad vi går igenom, oavsett vad vi ser, vad vi får uppleva, så har ändå Gud lösningen där. Ja. Han har redan förberett den. Han hade redan människor där i Örebro som höll på och delade ut mat och hjälpte till. Ja. Och nu är du ju volontär på restaurangen. Ja. Helt fantastiskt. De serverar lunch. Ja. Är det en eller två dagar i veckan? Två dagar i veckan. Två dagar i veckan. Ja. Gratis lunch till de som inte har några tillgångar. Och de som har tillgångar kommer gärna in och betalar lite extra. Precis. Amen. Ja. Och tar en lunch också. Ja, är inte det underbart? Ja, det är fantastiskt. Och restaurangen får dessutom, vad jag förstår, mycket mat skänkt till sig. Ja, det är i stort sett bara skänkt mat. Så det tycker jag är så underbart att se att du från att inte ha någon bakgrund alls i kristendom, utan bara en helt vanlig svensk som inte ens tror på jultomten. Nej, inte ens det. Nej. Och det är klart, då är det väldigt precis som alla andra i stort sett. Och man ska liksom vara så förnuftig och vetenskapen har sagt och hela den där biten liksom, det är det man håller sig till. Liksom, det här är bevisat, tycker man. Liksom, då kan man liksom hålla fast vid det. Mm. Men så kom liksom Gud och tog dig in i svängen i alla fall. Ja. Och kunde överbevisa om sin egna existens i ditt liv. Han väntade väldigt länge. Ja, det gjorde han. Han blev pensionär innan jag blev frälst. Ja, och det men det måste vad som är meningen med det, det vet inte jag. Nej, men den finns. Ja, och det finns också en mening med det. Jag skulle inte bli frälst tidigare. Nej, men alltså, jag tror det var precis Guds timing. Mm. Och därför är ingen för gammal. Nej. Om du så har kommit in på ålderdomshemmet så är det fortfarande chans att bli frälst. Ja, det finns. Halleluja. Ja. Amen. Ja. Men det är ju det bästa att få bli det i sina unga år. Ja. Och liksom få ge hela sitt liv till Gud. Ja. Men ändå, oavsett när det sker, så är det Guds perfekta timing ändå. Och det är det som är perfekt. Det viktigaste. Mm. Att se och förstå. Och det, liksom, jag blir så överraskad första gången du kom här, Lasse, för att wow! Du bara dök upp här på en gudstjänst och berätta var du kom ifrån och allting. Och jag bara tänkte, vad kul. Ja, det var. Och vi har bara fått lära känna dig lite mer de här dagarna. Och jag ser att du har blivit väldigt omtyckt även här i församlingen. Det gör ju inte ont. Nej, det gör ju inte det. Så du har ju fått ganska många vänner här nere i Skåne. Ja, det har jag. Jag hade inte en enda när jag kom ner. Nej. Och nu har du fått flera stycken. Ja. Det är det som är så underbart att tillhöra Guds familj. Ja. Det är att oavsett var man kommer någonstans så finns det någon Guds familj där. Ja. Och så hittar man dem och så får man nya vänner. Ja, man har ju så mycket bröder och systrar i världen, alltså, så det är ju helt otroligt. Så det är fantastiskt. Jag kan åka vad som helst. Ja. Öppna munnen och bli välkomnad. Ja, det är ju ungefär så. Det är ju det, fantastiskt. Ja, det är halleluja. Fantastiskt. Visst är vi glada att ha dig här? Jag är jätteglad att vara här. Halleluja. Tack så mycket. Amen. Så tack så jättemycket. Ja, tack själv. Att du ville dela av din erfarenhet. Jajamensan. Amen. Halleluja. Puh. Praise the Lord. Gud är god. Amen. Amen. Ska vi ta ett litet bibelord också till uppmuntran? Psaltaren, kapitel 55. Halleluja. Nu ska vi se. Amen.
Vers 17. Kapitel 55, vers 17. Halleluja. Men jag vill ropa till Gud. Och Herren ska rädda mig. Både morgon, middag och kväll suckar jag och klagar högt inför honom. Och han ska lyssna till mig. Vers 19. Han befriar mig och ger mig frid. Och när fienderna anfaller mig, hur många mina motståndare än är, Gud ska höra mig och förmjuka dem. Han som har regerat i evigheter. Halleluja. Och så fortsätter han. Och dessa som aldrig ändrar sig och som inte fruktar Gud, han gav sig på dem. Amen. Amen. Halleluja. Men det är fantastiskt här. Han befriade mig och gav mig frid. Det är precis det som Paulus säger till Filipperna, att kom till honom med alla era bekymmer. Halleluja. Med vad då? Tacksamhet. Vad är det David gör? Han skriver om hur mäktig Gud är. Hur Gud kan hjälpa honom. Han börjar faktiskt psalm 55 ganska intressant. Han känner sig ganska trängd. Då säger han så här i vers 2. Lyssna till min bön, Gud. Göm dig inte. När jag vädjar till dig, lyssna till mig och svara mig. Mina tankar plågar mig och jag har ingen ro. Amen. För så kan det kännas ibland när vi kommer till Gud. Det kan faktiskt, att det känns som han är jättelångt bort. Att det inte är någon kontakt överhuvudtaget. Att du är liksom helt ensam, helt övergiven. I den här situationen kände sig David helt övergiven, ensam. Och om man förstår lite längre fram i den här salmen att det är en god vän som har vänt sig mot honom. För han skriver, vi gick tillsammans till Guds hus. Amen. Halleluja. Det var alltså en trofrände. En god vän som du umgicks med, var tillsammans med, som då har vänt sig emot dig. Men i detta så känner han sig helt ensam, helt övergiven. Och liksom att Gud inte ens hör på honom. Så han säger, Gud snälla, lyssna nu på mig. Lyssna, jag har någonting jag vill dela med dig. Och det här är så viktigt, angeläget för mig att få dela. Och sen så kommer han då i vers 17 fram till liksom, men du Gud, du kan, du vill och ingenting är omöjligt för dig. Är inte det underbart? Halleluja. Men jag ropade. Och han gjorde inte bara en gång utan både morgon och middag och kväll. Halleluja. Det var liksom inte bara en gång utan det var två gånger, det var tre gånger. Alltså han slutade inte ropa för han verkligen fick svar ifrån Gud. Halleluja. Ibland kan det vara liksom kännas ett avstånd. Det kan kännas som liksom mörkret får överhand. Och att det liksom, de här bekymren blir allt för tunga, blir allt för liksom hårda att bära. Och det känns liksom som du inte har den här kontakten med Gud. Liksom. Du hade ju innan, du tyckte det var, allting var så bra innan. Men plötsligt så känns det som inte ens Gud hör dig. Och du ber och du ber och du ber och du känner liksom, hör han ens min bön? Här sitter jag och suckar Gud och du bryr dig inte. Ja, men visst är det så ibland att du kan få den där känslan. Du vet, ibland är det så att du och jag, vi kommer ut i öknen i vårt kristenliv.
Det är inte alltid honung. Det är inte alltid liksom grönt gräs. Ibland är det liksom, om jag så än går genom dödsskuggans dalar, ut i öknen. Vad gjorde Jesus när han blev döpt? Startade världens största väckelse? Nej. Den heliga ande ledde honom ut i öknen. Öknen står för vad då? Torka. Frånvaro av välsignelse. Det regnar inte. Det är torrt. Det finns ingen mat. Det är liksom svält. Och det är kallt. Och det är varmt. Alldeles för varmt och alldeles för kallt. Det är ingenting är liksom bra. Ingenting är lagom i öknen. Svensson vill ha lagom. Jag har till och med lätt och lagom i butiken. Lagom eller lätt. Det ska vara lätt och det ska vara lagom. Det är liksom den svenska melodin. Inga öknar här inte. Vad är det för Gud som leder oss ut i öknen? Han ledde sitt folk genom öknen. Han ledde Abraham genom öknen. Från Ur ner till Kanans land är det öken. Han var tvungen att ta hela sin familj, hela sitt följe, alla sina ägodelar igenom öken. När vi ska göra någonting för Gud, för vi vet när det är i ökenvandringen du växer. Fick du bara honung hela tiden och välsignelse, så skulle du förbli ett litet barn. Israeliterna, de skulle gå till Kanans land, vad då? Som skörd över av mjölk och honung. Halleluja. Men det var så mycket mjölk och honung så de tappade Gud. Och det är det som händer när du inte får växa. Du tappar honom. Istället för att behålla honom. Vi ser varje gång i Gamla testamentet Gud välsignar folket. De får överflöd, det blir fantastiskt. Varje gång så glömmer de Gud. Och det ser du i Skandinavien också. Ju bättre människor har, desto färre människor hittar du i kyrkan. När vi kan klara oss själva så behöver vi inte Gud. Och så glömmer vi att välsignelserna kom ifrån honom. Det är han som ger mjölk och honung. Det är han som ger överflöd. Det är han som har välsignelse som står på kö till att träffa dig. Halleluja. Amen. Och i Skandinavien gjorde människor rätt inför Gud. Och Skandinavien drabbades av Guds välsignelse. Det är liksom en oskriven lag. Men nu gör vi inte det som är rätt i hans ögon. Då kommer vi till slut förlora det. Då kommer det börja hända saker. Vad hände med Israel? Varje gång de hade blivit välsignade, glömde Gud. Vad hände? Fienden blev stark. Och fienden gick till attack. Så de fick vad då? Återvända till Gud och be om förlåtelse och omvändelse. Och så räddar han dem i nödens stund. Och sen var de jätteglada och dansade och fröjda sig.
Och lite mer mjölk och honung. Och så glömde de honom. Oj, oj, oj. Det är liksom... Vi är inte en sekund bättre än israeliterna.